Greetings, friend. It seems you've encountered a treasure goblin. It's a treasure goblin. It's gold. It's yours. Take it. I need it. Yeah, I need it too, dog. Congratulations. Congratulations. The treasure goblin's gold is yours. We have two healers, so yellow OP. Ingen gick med GG. I like my derpstone mount. Ah, oh, the Saratul skin. Ah, oh, another pay to win skin. Yeah. Just got him in there. Nej, det har inte! Ah, fuck. Shit, jag har jättemycket gems. Ja. Jag kommer inte kunna lämna in det. Oh, you dead. Honey! Nej, har de även för? Fuck that shit. Nej, nu kan jag lämna in i alla fall. Eller nej, kan jag inte. Jo, okay. Kan. Oj. Fuck, jag tror jag skulle gå bak. Då råkar jag gå.
jag tror. Hey, get off my tower. Oh, sweet. Varför måste jag vara ensam här nere för? What the fuck? Settle till, like, be in your fucking lane. Fuck. Så suger att vi är inte riktigt bra på engage dem. Nej. Och ju längre upp där kommer så kommer Arthas ta över, alltså. Ja, tyvärr. Så jag vet inte, vi har jättemycket healing i alla fall. Längre, men nu sticker de typ. Oh, you're dead. Fuck, jag är död. Nej. Är det 17 gems? De har, måste döna tyrann, hon har 36 gems. Jag har läbbat in dem. Åh, oh, shit. Sorry. Jag går mid lane. Ja, givetvis så kommer alla till mid då. Varför gör alla jävla mid? Va? Vill du bara ganka en? Men det gick till en mid. Okej, okay, fjolansåpa. Fuck. Han är över för det här. Never for please. Dags att lämna in. Om du nu har något. Jag var tre. Ja. Vi har ingen i botten. Ja. Sånt att han pushar så hårt. Oh my god, det är tämt. Det gör ganska ont. Ja, ja, hon gör skitont. Var det att hon inte tål någonting? Nej, så är det ju. Så frågar de. Eller nja, kanske inte. Nej, vi behöver ha några till. Mina tre. Ja, men vad
Vill hon använda ult för det? Ah, oh, shit. Ah, ja. Det lyckte hon ändå. Men det kan vara att jag backar. Oh, jag visste inte att Morfion hade den. Jag är här. Känns som att vi har den här matchen. Kanske. Nice. Arthas så många nu, han har 48 stycken. Är det for real? Vi behöver döda honom. Ja, jag vet. Se till att de inte plockar upp gemsen. Ja. Yeah. Oh fuck. Fuck. Lämnar vi in. Ja. Yeah. Vi har typ inga. Ferratul har ju. Nej, okej, jag har inte. Alltså Seratul Ulten plus min root, det funkar skitbra ju. Jag skulle säga att den där Seratul Ulten var ju sämst. Hata Seratul Ulten. Den var ju skitbra ju! Han gjorde ju ingenting. De stod bara helt stilla där, så min ult typ blev helt nullifierad alltid. Ja, de fastnade min roof efter, för jag la den precis här innan den tog slut. Mm. Ja, men Seratuls ult, jag vet inte, jag gillar inte den, tycker jag nu. Den är skitbra, alltså stänger du in två stycken och så är de tre pers kvar i en teamfight, då är de helt körda. Mm. Den typ gör det så att man vinner teamfights om man sätter den rätt. Sätter man den fel och då är det rätt illa. Shit, yeah, I'm on it.
it's not good. Ja, vi ser alla många levelar över så de är helt körda. Tycker Sarah att jag kan lämna in dock. Även för det här! Åh, döda han! Åh, yes! Han sa att jag lämnar in nu. Där är det typ senast. Det är fan som gör så att vi vinner, ungefär. Det gick faktiskt bra för en gångs skull också. Nice. Vill hon vänta rooten? Hur funkar de med den här? I'm flying too slow. Oh boy. Ah shit. Rollet han över. Ja, just det. That healing. Nu är vi nog lite optimistiska, tror jag. Boss, frågetecken. Vad är det? Jag har fan ingen mana för att den slåss. Eller, jag har inte det alltså. Oh my god, that backstab! De är 2 meter upp. Nice. GG, boys! Mm-hmm. Det är bara att turna in. Jag har ingenting att turna in. Nej, men de andra har. Ja, yeah, I know. Jag går bort och pushar. Eller ska du göra det? Jag är på väg. Ja, gör det. Hör att du är här. Även för mig nu. Åh, det var nice. Ja, same shit different name. Jag såg att de kom bakom muren på oss.
Jag tror en Abifer som så här dyker in, slänger ut sin skit och sen dyker han tillbaka. Hero after storm. Jag är split push igen. GG! That 130k siege damage.